Hej, går du omkring och funderar på någonting? Eller finns det någonting som du känner dig lite ensam med? Jag är här för att berätta om tre saker på under 3 minuter som jag tror kommer göra dig 3 gånger så klok. Om det är någonting du funderar på så hjälper det att prata om det. Det kan ge ordning på de där tankarna som du har och lätta på den där känslan som du bär på. Men det kan vara skönt att få prata om det med någon som man inte känner. För jag fattar, det är en svår och jobbig sak att prata om tunga saker. Det är ett stort steg att ta, oavsett om det handlar om dig själv, en kompis eller kanske en familjemedlem. Men vet du, jag är här för att berätta till dig om barn- och ungdomstelefonen. Ett ställe dit du bland annat kan skriva ett nätbrev. Till nätbrevstjänsten kan du skriva dygnet runt och förvänta dig ett svar inom några dagar. Du behöver aldrig berätta någon personlig information om dig själv. Och du kan vara helt säker på att det som du berättar aldrig kommer att berättas vidare. Det bästa är också att det är du som bestämmer hur länge du vill hålla kontakt genom brev eller genom att prata i telefon. För du kan också ringa. Till telefonen kan du ringa när det är öppet och då får prata med en vuxen som tar dig och ditt ärende på allvar, oavsett vad det handlar om. Men du behöver inte heller ens ha ett ärende. Det går också bra att ringa om du vill ha sällskap där var du är. Alla tjänster är såklart helt gratis och finns till för dig oavsett vad som händer i ditt liv. Hej då!